Anna. Hej Sanja, jag heter Metto. Hej. Hej. Ni har cigarettfilter, va? Ja. Det har ni. Det är så att jag ska ha det till min videokamera nämligen. Vad är det för under? Ja. Tänk om ni hade sådana filter då. Det är alltså, det här är elektronik. Nej. Cigarettfilter, det måste ni väl ha. Ni är ju en vanlig. Ja, Jan Silva har vi. Vad sa du? Jan Silva filter. Ja, det här är ju en Canon-kamera. Det passar nog inte de filterna kanske. Jag vet inte det. Men det här ska vara till bröllop när jag ska filma då. Så måste jag ha ett sånt cigarettfilter på kameran för att ta bort röken. Vad det för undrar om ni hade sån då? Ja, det enda vi har i sådana filter det är ju Jan Silva. Det skulle ju innebära att de röker mer om jag tog med ett sånt filter. Till bröllopet. Nu styr jag inte riktigt. Om jag tar med ett John Silver-filter till bröllopet skulle de bara röka mer, va? Alltså det bidrar ju till mer rök, va? Men lite så jag tänkte där. Jag ska ha till kameran alltså ett filter där fram på kameran då som man kan se igenom röken så man ser vem fan man filmar helt enkelt då. Annars blir det tråkigt för de som gifter sig. Nej, men alltså jag tror inte att dessa filterna går ju inte för det är ju små kompakta utan men ring mer till expert istället. Du tror inte de ni har passar menar du? Det är inte såna. Nej. Vad är det för filter ni har sa du? Alltså det är bara sådana kompakta små filter ju. Vad gör man med dem då annars? Är det när man rullar cigaretter? Jaha, det har jag aldrig gjort ju. Men då vet jag det. Ja. Tack, hej. Tack, hej. Servera Borås. Hejsan, hejsan. Jocke Kukula här. Hej. Hej. Jo, det är så här förstår att för ett tag sedan nu då köpte jag ett gäng vasar. Som jag har haft i fönstret stående. Och ja, min katt har ju varit lite lurig här nu så han har ju rivit ner varenda jävla vas va? Så det har ju bara kraschat va. Det här var ju på ett belopp på 3000 kronor. Jag skulle kolla lite grann hur det är med garanti på sånt. Nej. Det är åt helvete där. Det är det inte. Vi har inga garanti på våra grejer här inne här. Nu åker golvet. Det är så illa alltså. Ja. Ja, det är ett helvete. Katten är ju inte helt frisk riktigt där. Nej. Det får du ta med försäkringsbolag i det läget. Ja, jag får ta det med katten först. Men du, nej men det blir att jobba några extra pass här för att få igen de pengarna då. Ja, det blir ju det. Ja, tack ändå. Trevlig tack, kväll. Detsamma du. Hej. Hej. Till Konsum i Fågelmara. Ja men hejsan, hejsan. Jag heter Göran Bengtsson. Ja, hejsan. Hejsan, hur är läget? Jo, det är bra. Det är bra, ja. Ja, men. Det är samma här. Det är snöigt och så bara. Men ja. Nu ska vi se, nu kommer jag till ämnet här. Ja. Det är så här, jag undrar, har ni så här cigarettfilter? Cigarettfilter, det ska vi se. Ja, ja, det har vi. Passar det min videokamera då, tror du? För det är olika storlekar på de här de fram på kameran. Alltså, vad sa jag? Jag tyckte du sa cigarettfilter. Ja, för fan, det sa jag. Ja. Det passar till, det är ju så här jag ska berätta hela historien. Jag ska till ett bröllop nu, snart. Ja. Ja. Och jag ska filma det här bröllopet, va. Och det är ju rejäla storökar har jag hört det här, och bolmar som fan då. Och så finns det något filter som gör att man kan se igenom röken. Och därför frågar jag igen, har ni cigarettfilter? Vi har cigarettfilter, jag har John Silver. Nej, det här är till en Canon-kamera det här, det är inte John Silver det här, utan det här blir ju en annan. Vad blir effekten av att man köper dem där, tror du? Kan det vara att de röker mer då istället? Jag vet inte det. Nej. Ja, det är nog inte så när du menar. De ska sitta fram på kameran va? De där ja. Du har där i handen, det kanske blir roligt utseende på kameran då. Ja, alltså till detta är ju såna till cigaretter. Ja, ja precis. Ja, det är så när du menar. Nej, det är det ju inte egentligen, men det kanske passar ändå. Sen tar man ju alltid en stor risk då när man kommer till bröllopet där och folk slänger sig på en att nu har du filter med dig och då vill vi röka mer. Alltså det lockar ju till sig eventuellt där, alltså ännu mer cigarettrök. Det här ska ju ta bort röken va, det här filtret. Ja, ja. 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 Och det är därför jag funderar på om det är rätt där. Ja. Alltså men, detta är ju vanliga sådana som man har i, när man rullar cigaretter. Rullar? Ja, eller, alltså det är inte till en kamera. Jag förstår inte hur du får ihop det med kamera. Nej, jag förstår inte heller riktigt här hur saker går ihop. Det är ju kaos. Det är vår helt vanliga cigarettfilter. Som man, alltså till cigaretter. Om jag ringer till en vanlig fotobutik och frågar den och säger att vanligt cigarettfilter, ja, då kommer de ju tolka det som en kamerafilter tror jag. Frågan är ju vad som är vanligt egentligen där. Men om du, vad står det bak på det här paketet? Kan man läsa om det passar till en videokamera?
Ja, detta är ju inte till några kameror, det kan jag inte tänka mig. Det är ju till cigarettfilter för rullmaskin. Ja, det här är rullmaskinskamera. Det var därför jag undrade om det... Det är en äldre kamera, en rullmaskinskamera. Och då ska jag filma bröllopet, det blir ju i svartvitt då, va? Men röken, det tar ju bort hela bilden. Man ser ju fan inte vilka som gifter sig. Och då vill jag gärna ha något som kan... Alltså, detta är ju inget filter som du kan sätta i en kamera. Alltså, jag förstår liksom inte hur... Det är ju en vanlig konsumbutik, matbutik. Men cigarettfilter går ju inte att äta. Det var därför jag blev lite förvånad nu när du säger så. Men... Det var ju... Men inte äta kan man inte göra. Men alltså, det är ju tillhör cigaretterna. Ja. Eller vad man ska säga. Ja. Men du kan ju inte ha dem i en kamera, kan jag inte tänka mig. Nej, jag ska mig. Inte ha dem i. Det ska vara fram till utanpå kameran. Ska den sitta filtret. Och då ska det ju hjälpa att man kan se igenom röken. Ja, det vet jag. Jag har ingen aning om det. Tror du att det går med det filtret du har där då? Inte. Jag vågar ju inte säga alls. Jag vågar inte säga det. Kan du se om det går att se igenom filtret du har i handen? Nej, det gör det inte. Det gör det inte. Nej, för då blir det ju kört. Då är det ju värre, tjockare än rök. Ja, nej, det gör det inte. Då skiter det sig där då eventuellt. Nej, de får väl hålla sig från cigaretter där bröllopet då. För det är ju som så att det är ju riktiga storökare jag ska filma här nu, va? Ja. Och vem vet hur länge de blir, hur långlivade de blir så att säga. Men det är ju inte viktigt egentligen, utan det är mer att de... Ja, det vill ju gärna finnas ett minne kvar efteråt då. Ja, visst. Nej, de är inte genomskinliga. Det var de inte. Ni har inga som är där då? Nej, precis. Det har vi inte. Nej. Nej. Aha, men då, du har inte numret till något ställe man kan ringa? Nej, det har jag inte så i huvudet. Jag sitter nämligen i lastbilen här nu. Jag är på genomresa, varför jag ringde er just här. Jag bor ju inte där. Är det till en fotoaffär du menar då, eller? Eller videokameraaffär. Ja, det vet jag inte någon precis du som... Ja, men du, jag kan väl gå in och köpa en sån här paket och se det annars. Vi provar dem. Men därför då kan du ju ta någon större butik in, alltså i närheten av Karlskrona. Där finns ju Coop och Maxi och... Ja, visst. Nej, men jag får testa det, och är det så att det inte passar, då får jag väl börja röka själv då. Eller något sånt. Men det löser jag nog. Så då ska du ha stort tack för hjälpen där, så får jag önska fortsatt trevlig dag. Detsamma. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Servera. Hejsan, Jocke Koke där heter jag. Hej. Hej. Det är så jag var inne för några månader sedan hos er och köpte ett par riktigt fina tallrikssätt. Okay. Det här gick på flera tusen kronor. Och jag hade väl oturen här nu häromdagen, för min katt är lite lurig, va? Okay. Han rev ju ner hela jävla... Vi skulle ha någon fest då med kvarteret, va? Ja. Och det här är ju dyra, som sagt, dyra grejer, va? Och hela skiten åkte ner i golvet, va? Så bara krasch. Okej. Okay. Så han är lagom glad på katten nu, va? Nu får han inte viskas på flera år. Men skitsamma. Jag skulle kolla med er där. Garanti på de här grejerna, det finns inte, va? Nej, alltså är det något som har gått sönder hemma på slind, då är det på hemförsäkringen. Ja. Alltså det gäller ju bara reklamationer, och är det något som katten har sönder, då är det ju ingen som säljaren eller något har. Nej. Så att det är nog alltså hemförsäkringen, för då brukar man ju få ut så att man kan gå och köpa nytt. Ja, precis. Han hade ju en fin skål, katten där. Nu får han fan äta upp plastskålen istället. Ja. Men vad heter det? Då funkar inte det här. För att det här är ju, det var nog, jag köpte nog för 5000 kronor ungefär. Men precis. Vi har ju ingenting alltså, så att vi kan göra något med man har sönder det. Men hemförsäkring måste ju funka. Det finns ju. Ja, för fan. Grundförsäkring, så att det borde väl gå på en sån. Jo. Och då får du pengar att handla ut. För det vet jag, det har vi haft kunder som har handlat. Ja, precis. Nej, för fan. Jag får ta några extra pass på jobbet, så får jag igen de här pengarna. Men du ska ha tack för tipset i alla fall. Ja, och någon mer katt blir det inte katten om för dig. Nej, men katten får inte vara i närheten av porslinet. Nej, han får ett eget rum framöver. Ja, får det. Tack i alla fall. Okej, tack så mycket. Och tipset, tack för tipset där. Ja, okej. Okay. Hej då. Hej då.